Här går vi. 1, 2. Jag mår fan illa, men det är dags att bada. Det är som att jag täppte igen öronen alltså. Gud. Har ingenting. En sak man kan göra när man mår illa är att koka lite mat. Syns det? Ja, tjena. Jag vet inte riktigt. Jag typ åt en liten bit av vitlök på maten. Så här jobbigt. Det blev starkt och så vidare. Så jag la mig i sängen och nu typ 3 timmar senare är klockan 12 mitt i natten. Så jag tänker att jag går och lägger mig. Och by the way, det här håller jag på med. Jag håller på att skriva mitt CV. Jag jobbar med Julie Magic. Jag jobbar i Nya Zeeland med kiwifrukt. Jag har gått på Mediainstitutet i Stockholm och så vidare. Och by the way, en rolig historia från Stockholm. Det skedde ett bombhot när jag gick där typ i 2017-2018. Vi fick sitta kvar i skolan och alla var typ skiträdda. Och så hörde man utifrån så här, pff, någon liksom smäll. Men tydligen var det bara någon så här vägarbete, så typ en timme senare fick vi gå ut. Nej, det var bara en konstig jävla dag. Men Stockholm var kul på sitt sätt. I alla fall, vi hörs. Inte imorgon, men i övermorgon. Shikron. Uff. Åh, hatar det ljudet.